Nu får man väl ändå säga att hösten är här. Vid den här årstiden är det ganska skönt att ge sig ut i naturen och andas in den friska luften och rensa tankarna lite grann. Hösten innebär ju att året så sakteliga börjar närma sig sitt slut. Men än är vi inte där, och tur är väl det. För vi på Dormepramet, vi har många bollar i luften just nu. Ja, fullt upp skulle man kunna säga. Ta vår kundsupport till exempel, som ju sitter här i Halmstad. Där är det full rulle minsann. För ni är ju många som varje dag kontaktar Helen, Stefan, Gittan, Ersin, Lenita i diverse ärenden. Om det så gäller verktygsval, teknisk support eller beställningar, vet du vad jag framför allt gillar med vår kundsupport i Halmstad? Det är att de alltid avsätter den tid som behövs för att hjälpa dig på bästa sätt. Det kallar jag kundsupport. Ja, vad ska man säga? Skärande-podden, vilken succé! Men det kanske inte är så konstigt. Jag brukar ju ofta prata om att skärande bearbetning är lite komplex. Men i Skärande-podden så lyckas Tobbe och Mattias balansera detta på ett underhållande vis. Vilket är trivsamt för mig som lyssnar. In och lyssna själv. Den finns där poddar finns. Och apropå succé. Vi lanserar nyligen vår Calculator-app. Du vet den som hjälper dig med bearbetningsberäkningar. Av antalet nedladdningar att döma så behövdes verkligen denna app. Så kul! Podd, kataloger och bearbetningsberäkningar. Allt samman samlat i den här. Ha det nu så gott och glöm inte följa oss i sociala medier så ses vi nästa gång.